35-45, eller 29, eller 43-20, eller 43-21. Så ni ser det redan där, bilden. Bilden nedan visar två kvadratiska planteringar i en park. Det är blå blommor i kanterna och röda inuti rabatterna. Tänk dig större kvadratiska rabatter. Undersök hur många blommor av de båda färgerna som behövs om rabatternas sida ska ha 5 plantor, 6 plantor, 7 plantor och så vidare. Beskriv hur antalet blå och röda blommor varierar. Beskriv de samband du hittar med ord och formler. Hoj. Okej, här är det blåa först, säger vi. Blåa. Så har vi 9 minus 1. Och det röda är 1. Här är det, vad blir det nu då? 16 minus 4. Och det röda är 4. Och det nästa måste vara 9, 16, 25 minus 9 ska det vara, va? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5. 4, 5. 5. Och det är 9 där inuti, den röda. Och det måste vara 9 här. Fjärde, femte, ska vara 36 minus 16. Så här är det 16. Fjärde, femte, 36, 49. Jag hoppas att ni ser nu. Minus 25. Här är det 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nu då. 64 minus 36. Då är det här 36. Här är det 81. Är det nu? Okej. Minus 49. Här är det 49. Vad ser ni här? Här ser jag att jag har förblåande då. Förblåa. Så ser jag att jag har 3 upphöjt till 2 minus 1 upphöjt till 2. Så för röda så ser jag att det är 1 upphöjt till 2. För andra så ser jag att det är 4 upphöjt till 2. Subtraherar med det 4 ju. 2 upphöjt till 2. Här är det 2 upphöjt till 2. Här är det 5 upphöjt till 2. Så 3 med 3 upphöjt till 2. Så har jag 3 upphöjt till 2 där. Och fortsätter man. Okej. Okay. Så om vi säger att n är lika med 1. Vi börjar med 1 som är n. Så för blåa måste vara 1 plus 2. I kvadrat. Subtraherar med n i kvadrat. Och då, om vi expanderar den så har vi n upphöjt till 2. Multiplicerar med 2n. Adderar med 1. Subtraherar med n upphöjt till 2. Och det här är bara 2n plus 1. Så om vi tänker på 2 gånger 3. Här nu då. Här är det 8. Nej. Minus 1. 9 minus 1. Är det 8. Så vår 1, 2 gånger 1. Nej. Det funkar inte därför att jag såg att det finns inte 1 plus 2. 1 plus 2, det är bara 2 ju. Det har jag 3 där. Det har jag 3 där ju. Så det måste vara 1 plus, inte 1 plus 1 i alla fall. 1 plus 2 ska det vara. Okej. Okay. Så den här
Anna, tar jag bort allting här nu. Okay. Om jag expanderar den här igen. N plus 2. Multiplicerar med N plus 2. Kanske det här är ny för er. Så har jag N upphöjt till 2. Sen den andra. Plus 2N. Den ser också. Plus 2N. Plus 4. Den är sista här. Så det är med N upphöjt till 2. För det är säkert att vi får inget N upphöjt till 2. Och då har vi 4N plus 4. Så. Eller 4 multiplicerar med N plus 1 då. Så. Om vår N är 1 så N 1 plus 1 är 2. 4 gånger 2 är 8. Bra. Så. Det går bra där. Om N är lika med 2. Här då. N är lika med 2 där. Så får vi för blåa. Så 3, 4 gånger 4 gånger 3 är 12. Så har vi. Och det här är 12. Bra. Om vi har N är lika med 3. Så 4 gånger 4 är 16. Så det här är 5. Och det här är 5 plus 6 är 16. Jättebra. Så det funkar. Så för blåa nu. Så har vi 4 multiplicerar med N plus 1. Vi börjar N från 1 då. Okej. Och sen för röda. Det är hela tiden N upphöjt till 2. Alltså en kvadrat hela tiden.